Som ni vet så är det här en tvist om jakträtt och fiskerätt. Man kan säga att i både jakträtten och fiskerätten så ingår det olika befogenheter. En befogenhet är att själv utöva jakt och fiske. En annan befogenhet är att upplåta jakten och fisket till andra. Och det är den senare befogenheten, upplåtelserätten, som har stått i fokus för den här tvisten. Och bakgrunden är som bekant att i svensk lag, i rennäringslagen, så finns bestämmelser som innebär att medlemmar i en sameby själva har rätt att utöva jakt och fiske på samebyns område. Men när det gäller upplåtelserätten så säger lagen att det är en statlig myndighet, vanligtvis länsstyrelsen, som beslutar om upplåtelser vad gäller kronomark ovanför odlingsgränsen. Och det finns till och med i rennäringslagen ett uttryckligt förbud för bland annat en sameby att göra upplåtelser. Men som ni vet så har Geja sameby i det här målet gjort gällande att samebyn ändå har rätt att upplåta småvildsjakt och fiske på området och att staten inte har någon sån rätt. Och enligt samebyn så följer det här redan av en tillämpning av rennäringslagen, och i vart fall har samebyn den här rätten på grund av sedvana eller urminnes hävd. Staten har å sin sida hävdat att rätten att besluta om upplåtelse av jakt och fiske tillkommer staten ensam eftersom staten är fastighetsägare. Genom den dom som nyss har meddelats så fastställer då Högsta domstolen att samebyn har rätt att upplåta småvildsjakt och fiske på det här på det område som tvisten gäller ovanför odlingsgränsen. Och Högsta domstolen fastställer också att staten inte har någon motsvarande rätt. Det vill säga det är samebyn ensam som bestämmer om upplåtelse av småvildsjakt och fiske på området. I vart fall i förhållande till staten. I domen så förpliktas också staten att ersätta samebyn för rättegångskostnader. Högsta domstolen har i den här domen fördjupat sig i väsentligen två huvudfrågor. Och vi kan kalla den ena frågan för lagtolkningsfrågan. Som jag sa så har samebyn menat att den rätt som man gör gällande här i målet, alltså rätten att upplåta småvildsjakt och fiske, egentligen följer redan av rennäringslagen. Visserligen så sägs det i lagen att varken medlemmar i samebyn eller samebyn får upplåta jakt och fiske. Men läser man förarbetena till lagstiftningen så skulle lagen kunna förstås på det viset att lagstiftaren egentligen har utgått från att inte bara rätten att utöva jakt och fiske utan också rätten att upplåta jakt och fiske tillhör de renskötande samerna. Och att lagstiftaren ändå har överlämnat till länsstyrelsen att besluta om upplåtelser. Det skulle då kunna förklaras av att samebyarna inte har ansetts ha förmåga att sköta upplåtelserna. Och att länsstyrelsen därför har tilldelats den här uppgiften så att säga för samernas eller samebyarnas räkning. Och skulle regleringen ha den innebörden, ja då skulle den idag kunna strida mot det diskrimineringsförbud som finns i bland annat regeringsformen. Och det skulle i sin tur kunna medföra att de särskilda bestämmelserna om upplåtelse i rennäringslagen ska åsidosättas enligt regeringsformens och kanske även Europakonventionens regler. För att ta ställning till hur det förhåller sig med detta så har det varit nödvändigt för Högsta domstolen att bedöma om lagstiftaren vid tillkomsten av rennäringslagen och tidigare renbeteslagar, den första tillkom redan 1886, har ansett att de jakt- och fiskerättigheter som regleras i lagen i grunden är statens rättigheter eller samernas rättigheter. Och i domen hittar ni därför en ganska omfattande genomgång av hur den nuvarande lagregleringen har vuxit fram från andra hälften av 1800-talet
till 1971 års rennäringslag. I den här delen har domstolen kommit till slutsatsen att övervägande skäl talar för att lagstiftaren har ansett sig reglera rättigheter som i lagstiftarens ögon staten råder över i egenskap av markägare. Och det medför att rennäringslagen inte kan, med den utgångspunkt som lagstiftningen har, anses diskriminerande mot samerna. Så i den delen så har samebyns argumentation inte godtagits av domstolen. Däremot så har samebyn haft framgång med sin argumentation i den andra delen, i den andra frågan, den som jag vill kalla för urminnes hävdfrågan. I den delen så har Högsta domstolen tagit ställning till betydelsen av gammal sedvana och betydelsen av urminnes hävd. Närmare bestämt, har samer på grund av sedvanerätt eller urminnes hävd förvärvat inte bara den rätt att utöva jakt och fiske som medlemmar i samebyn idag har enligt rennäringslagen, utan också en rätt att upplåta rätten att jaga och fiska. Och i så fall är den rätten en ensam rätt i förhållande till staten. I den här delen så har domstolen utgått från gamla principer om urminnes hävd. Urminnes hävd handlar ju enkelt uttryckt om ett långvarigt nyttjande som inte har mött några protester från omgivningen. Tidigare så kunde urminnes hävd skapa markrättigheter av olika slag, däribland rätt till jakt och fiske. Så är visserligen inte längre fallet, men rättigheter som har uppkommit i äldre tider på grund av urminnes hävd, de består fortfarande. Och HD har då i den här domen kommit fram till att ja, Geja sameby har en rätt att upplåta jakt och fiske på grund av urminnes hävd. Den slutsatsen har domstolen kommit till på grundval av en analys av hur man bör tillämpa principerna om urminnes hävd när det gäller så pass glest befolkade områden som det här är frågan om. Det är nämligen svårt att utan vidare tillämpa de kriterier för urminnes hävd som har gällt i södra Sverige under äldre tider i Norrlands fjälltrakter. Och i domen konstateras att i Norrlands fjälltrakter så bör det därför göras en friare bedömning för om urminnes hävd föreligger. Det beror på att de geografiska förhållandena där är speciella. Men det beror också på att en friare bedömning ger bättre möjligheter att tillgodose de anspråk på markutnyttjande som samerna som urfolk kan ha. Högsta domstolen har också i domen diskuterat vilka beviskrav som bör gälla när man tar ställning till en fråga av det här slaget. Och domstolen har då konstaterat att det i och för sig är samebyn som har bevisbördan för att samer och samebyn har de rättigheter som påstås. Men att det av flera skäl bör ställas lägre beviskrav på samebyn än vad som annars gäller i tvistemål. Staten å sin sida har bevisbördan för att en gång uppkomna rättigheter senare har utsläckts. Bedömningen i urminnes hävdfrågan har då i det här målet utgått från hur förhållandena på just Gerjas område har sett ut i äldre tider. Och det har varit olika omständigheter som har då tillmätts betydelse. Hur har den samiska markanvändningen sett ut på det här området? Vilken konkurrerande markanvändning har förekommit? Hur har kronan, staten, ställt sig till den samiska markanvändningen?
Det har inte varit fråga om att bedöma samisk markanvändning och samiska rättigheter i Lappland i allmänhet, utan det har handlat om just det här området. Men bedömningen har komplicerats av att vår kunskap om hur det förhöll sig på det här området i äldre tider är ganska ofullständig. HD har då ansett att man bör kunna ta hänsyn till vad som är känt om förhållandena i andra liknande områden i Lappland och lägga det till grund för vad vi beskriver som rimliga antaganden om hur det förhöll sig på just det här området. Och utifrån detta så har domstolen kommit till slutsatsen att samerna på det aktuella området, i vart fall vid mitten av 1700-talet, hade upparbetat en rätt till jakt och fiske som innefattade också en rätt att upplåta jakten och fisket till andra. Att kronan fram till mitten av 1700-talet själv inte hade förfogat över jakten och fisket på området och att kronan också av allt att döma hade accepterat samernas rätt till jakt och fiske. Och det leder till slutsatsen att vid den tiden, mitten av 1700-talet, så hade samerna en ensam rätt i förhållande till kronan. HD har också diskuterat rättsutvecklingen efter 1750, men gjort bedömningen att samernas rätt inte har utsläckts av det som har hänt efter 1750. Domstolen har också kommit fram till att den rätt att upplåta jakt och fiske som enskilda samer på området, alltså förvärvat i äldre tider, den har senare övergått till samenbyn. Det har skett genom den lagstiftning som Sverige har haft sedan slutet av 1800-talet och framåt. Jag nämnde tidigare 1886 års renbeteslag, men det har kommit flera lagar efter det. Den lagstiftningen innebär att gamla samiska rättigheter som är knutna till renskötseln, så att säga, har förts över till de samer som är medlemmar i samebyn. Det är de medlemmarna i samebyn som idag kan utöva jakten och fisket. Men just rätten att upplåta jakt och fiske, det är något som enskilda medlemmar i samebyn inte kan förfoga över på egen hand. Där är det istället samebyn som medlemmarnas gemensamma organ som har förfoganderätten. Högsta domstolen har inte prövat frågan om äganderätten till området. Vi har inte bedömt att det är nödvändigt. Av domstolens resonemang så följer nämligen att på det område som målet gäller så är det, även om staten skulle vara fastighetsägare, så är det inte staten som innehar den jakträtt och fiskerätt som annars följer med äganderätt till mark och vatten. Av betydelse i målet är att staten har förklarat att om jakträtten och fiskerätten inte tillkommer staten som fastighetsägare, så gör staten inte gällande att rennäringslagens bestämmelse hindrar att samebyns talan bifalls. Det har därför inte varit nödvändigt för Högsta domstolen att ta ställning till hur den rätt som domstolen har konstaterat att samebyn har, hur den förhåller sig till de särskilda upplåtelsebestämmelserna i rennäringslagen. Och som en följd av det har Högsta domstolen bifallit samebyns talan. Det kan väl sägas att domstolen är enig om domslutet. Två ledamöter anser att redan en tillämpning av rennäringslagen leder till att samebyns talan ska bifallas. Samtliga ledamöter är ense om att det resonemang som förs i domen angående urminneshävd leder till att samebyn ska vinna målet.